Hej och välkomna till ännu en ny vlogg. Det här blir en Chicago-vlogg för att jag är på flygplatsen på väg att boarda mitt plan till Chicago nu. Jag ska vara där i 4 dagar och jag är faktiskt väldigt peppad. Jag har alltid velat åka till Chicago men har aldrig haft någon anledning till att göra det. Förutom nu då, eller förrän nu. Så jag är taggad. Vet inte riktigt exakt vad jag ska göra där, men jag tänker att jag får figure that out. God morgon från Chicago. Det är en fin dag, det är ganska kallt då. Men det är en fin decemberdag. Klockan är 11 och jag ska ge mig ut på stan här nu. Upptäcka den här stan och se... Ja, mitt första stopp är i alla fall typ deras kändaste landmärke. Det är en skulptur som ser ut som en böna och kallas The Bean. Fast den heter något annat egentligen. Här har vi The Bean. Nu går jag här på Chicago River. Ja, och det är vad det låter som. Jag går här längs med floden. Och ja, alltså det första jag har slått av nu den här första timmen är att det är en väldigt fin stad. Alltså väldigt vacker att titta på. Broar och det är vatten, det är höga byggnader. Båtarna kommer och åker här på floden. Och det är liksom... Tunnelbanan är liksom i luften så det kommer tåg över den ibland och... Jag tillbaka till mitt hostel för en liten sekund innan jag ska gå på bio. Ja, jag kan visa lite hur det ser ut. Ett helt vanligt hostel med 8 bäddar. Jag sover där uppe. Det är bara kvinnor som sover här. Och det är helt okej. Frukosten var faktiskt ganska bra och wifi är väldigt snabbt och bra. Jag satt mig på ett café som heter Stats Donuts. Jag har köpt en munk. De var tydligen kända för sina munkar så jag tänker att jag ska testa en. Okej, jag skulle precis gå, trodde jag, på bio. Men när jag är typ så här 10 meter från och skannar min biljett så får jag upp på Apple Wallet att jag ska gå på musikal idag och jag trodde att det var imorgon för när jag hade lagt in det i kalender så ja, det är så konstigt med tidsskillnaden för i min kalender så lägger den in svensk tid och då blev det att det var imorgon så fick jag upp den bara snart började typ jag bara va? Så det var ju skittur att jag inte hann gå in där för nu så frågade jag om jag kunde få flytta Wicked till imorgon istället till en show imorgon. Så nu fick jag en liten post-it-lapp här och jag hoppas att den räcker för jag bara så jag ska bara visa den här imorgon och säga att jag har en biljett. Han bara ja det ska gå bra. Jag bara okej.
är jag framme på teatern. Och showen börjar om typ en halvtimme. Så jag hade ju typ 1,5 timme att döda. Eftersom jag trodde att jag skulle få bio. Men det gick bra. Jag gick runt i stan och det var så fint på kvällen med lampor och allt sånt där. Så att nu är det musikal. Nu har jag kollat klart på Anne Juliet. Och jag tror inte det var så smart av mig att titta på Hamilton för några dagar sedan. För nu har jag den i bakhuvudet som är liksom den bästa musikalen jag vet. Att jämföra med. Och då blir det liksom att den här föll lite platt. Jag gillade verkligen skådisarna och hur de sjöng. De sjöng väldigt fint och vackert och bra. Och låtarna är ju liksom vad det är. Det var Max Martin-låtar. Jag tyckte väl att storyn föll lite platt. Det var inte... Alltså den var lite trist, lite förutsägbar. Väldigt politiskt korrekt. Och jag har sett bättre musikaler helt enkelt. Jag vet inte, om jag ska ratea den så får den kanske 6 av 10. Helt okej. Och Hamilton är då liksom 11 av 10. Välkomna till en ny dag, Chicago. Just nu befinner jag mig i en park. Jag tänkte idag börja med att gå till Lake Michigan som ligger här borta. Jag ska gå lite längs med den idag. Sen så tänkte jag käka pizza till lunch. Och sen lite senare blir det bio då. Hoppas jag. Med min lilla post-it-lapp där. Jag hoppas att den funkar. Att de inte bara, nej. Du får inte komma in med den. Här är Lake Michigan. Och det ser verkligen ut som ett hav tycker jag. Nu sitter jag på en restaurang för att jag ska testa någonting som är väldigt typiskt Chicago tydligen, och det är en deep dish pizza. Och jag vet inte riktigt vad jag ska förvänta mig, men det är liksom en pizza som är i en skål eller någonting. Jag tror det i alla fall. Ja, det blir kul att testa i alla fall. Det måste man tydligen göra när man är i Chicago. Nu har jag testat deep dish pizza och ja, det var faktiskt gott. Det var ju typ mer lite som en paj, som en pizzapaj typ. Ja, och det var gott. Men jag pratade med Filip innan lite om det att alltså all pizza som jag har ätit här i Nordamerika, både Kanada och USA, den är inte lika bra som hemma i Sverige. Alltså den svenska pizzan är den bästa pizzan tycker jag. Och det hade jag nog tyckt även om jag inte kom från Sverige. För att jag gillar ju sås. Det känns som att man inte behöver en sån här varningsskylt någonstans förutom i USA. Jag bestämde mig för att gå in på The Art Institute of Chicago. För att det finns en väldigt känd tavla här som jag skulle vilja se. Här är tavlan som jag vill se. Den är ganska cool.
att vara sån, men den här är faktiskt inte svår att måla. Den kan jag också måla. Det här känns också lite så här förskolenivå. Jag känner mig nöjd. Jag har gått runt och kollat på alla de målningarna som jag ville se. Och gått och kollat lite på andra utställningar också. Jag hade mycket fint här. Många tavlor som jag faktiskt kände igen. Så det var ju kul. Både American Gothic och Nighthawks som också är en väldigt fin tavla tycker jag faktiskt. Så det var kul att se. Nu ska jag gå på bio och hålla tummarna för att min post-it-lapp funkar. Det funkade jättebra att gå in med den lilla lappen. Så nu ligger jag här. Det är det som är så himla gött med att gå på bio i USA. Alltså det är såna här stolar och det är skitkul. Nu har jag kommit klart på Wicked. Och jag tyckte den var väldigt bra. Jag gillar den jättemycket. Jag längtar till nästa del nu, för det här var ju Departed One. Så får vänta ett år eller två till del 2 antagligen. Välkommen till den sista dagen i Chicago. Och jag bevittnade precis 2 stycken bilar. Ni ser det. De krockar med varandra. Inte så allvarligt, men den ena körde in i den andras bakdel. Jobbigt. Men det här är i alla fall sista dagen för mig i Chicago. Och jag är på väg ner i tunnelbanan här nu för att jag ska åka lite uptown. Jag ska åka till Gamla stan och jag ska åka till en park. Kolla lite där och sen så klockan 4 ikväll så har jag en tour som jag ska gå på som handlar om gangsters i Chicago. Och jag glömde också säga att jag har skaffat en ny kompis från mitt hostel. Så var det en tjej som hon kom igår som började prata med mig idag. Hon kom också från Tyskland. Så det tyskar dras till mig av någon anledning. Vet inte varför. Men hon och jag bestämde i alla fall idag att vi skulle ses efter min tour. Så jag tänker att vi kanske tar en fika eller någonting. Och sen så är det en grej till som jag vill se. Och det är de har en stor byggnad här som de men varje kväll tror jag har en ljusshow på liksom på fasaden av byggnaden. Så då tänkte vi att vi skulle gå på det sen då. Och det får bli det sista. Nu är jag i en park som heter Oz Park. Och jag tänkte, eftersom jag var och kollade på Wicked igår, var det lite passande att det är lite Wizard of Oz-tema här. Tog jag en liten matpaus här. Satte mig längs med floden. Och snart så börjar min tour. Min gangstertour. Det ska bli skitspännande att se. Jag vet inte riktigt vad de ska prata om, men jag äter morötter. Nu skrev den tyska tjejen till mig att hon också vill gå på den här touren. Så hon bokade den med nu. Så nu får jag möta henne där. Och så ska vi gå på ett café efteråt. Och sen ska vi gå till The Mart. Och kolla på The Art. The Art on the Mart. So guys, believe it or not, as lovely as this area is, we are currently standing in the deadliest spot. So anytime that you see a maximum capacity sign outside of a theater or business, denna byggnaden är tydligen födelseplatsen för brownies.
ja, det var ju den här byggnaden som de uppfann den för att förr så hade ju kvinnor vita handskar på sig. Och när de åt så här choklad, bakelse och sånt så blev de väldigt smutsiga. Så då skapade man en kompakt bakelse som skulle fortfarande smaka choklad som kvinnor kunde äta med sina vita handskar. Okej, nu sitter vi här och väntar på Art on the Mart. Börjar om 5 minuter. Precis här vid floden. Nu har vi tittat på Art on the Mart. Och jag kollade upp det nu och det här är världens största permanenta digitala canvas. Så det är, ja men den var stor, alltså det var ett halvtimmesprogram och tydligen så är det konstelever som gör liksom själva projektionen då och ljudet, för det var högtalare här vid som spelade ljud samtidigt och det är konst och konst är konstig. Så ja, men det var bra. Men jag har också en liten story här som jag vill berätta som vi fick lära oss på touren som vi gick på innan. Om den här floden här. För tydligen var det så att förr i tiden så var Chicago den största köttexportören i hela USA. Och det fanns massa liksom slakterier och sånt här längs med floden. Och man hade inga regleringar vad gällde liksom utsläpp och sånt i den här floden, så all skit från slakterierna bara skjutsades ut i floden. Och det resulterade i att det var liksom ett sånt här skittjockt lager av fett som bara var på ytan här. Och det stank skit liksom. Och så berättade hon att under Chicago-branden, jag kommer inte ihåg vilket år det var, men det var en stor brand i hela Chicago som brände ner i princip hela stan. Och folk fick panik liksom, och vad gör man när det brinner? Då hoppar man ner i vattnet, så folk hoppar ner i vattnet. Men så fort elden kom nära vattnet så fattade det här fettet på ytan eld och dödade alla som var i vattnet. Så av alla som dog i hela Chicago-branden så var den absoluta majoriteten folk som var i vattnet. Ja, det var äckligt, men det var en väldigt bra tour. Vi tyckte om den båda två. This is Edda. She also joined the tour. What did you think about the tour? I like the tour. The guide was really good. Yeah, she was great. She was an actor and you could really tell that she was an actor. Her whole body, she was just really into it. Yes, and she told us ghost stories, this one for example, and also stories about Al Capone. And yeah, that was really nice. 10 out of 10. 10 out of 10. Alltså det här är typ den största Chipotle jag någonsin har sett. Det är alltså dubbla mängden av vad man brukar få. Nu är jag på väg hem. Jag är på flygplatsen nu. På väg till min terminal. Nu ska vi igenom säkerhetskontroll och bla bla bla. Ja, jag är väldigt nöjd med den här Chicago-resan faktiskt. Det var himla trevligt. Men yes, ha det bra. Tack för att ni har kollat. Bye!